Färg är ett kraftfullt redskap i trädgården och i konsten förstås. Men egentligen överallt omkring oss är det viktigt. Eller blir det en viktig komponent kan man säga. Och vad vi tycker om det beror ju på vem vi är förstås. Men också vilket århundrade vi lever i eller vilket land vi kommer ifrån eller bor i och så vidare. Vad vi ser, det är ju egentligen våglängder av ljus som ögat uppfattar. Vad sen hjärnan gör med det, det kan inte ens forskarna, vad jag har förstått, begripa. Hur, hur hjärnan processar det där sen, som de får in genom ögat. Det finns en hel del skrivet om färg förstås. Eh, både i trädgården och i... Eh, i om, om, Både färgen i trädgården och färgen i, i atelier och, och, och omkring oss förstås. Eh, jag måste ta med den här boken. Den i, handlar i och för sig om eh, allt som en konstnär behöver veta. Eh, jag har fått den av Olle. Det är en svensk översättning. Och det är Egentligen är den skriven 1437. Håll i er! Och, eh, den den skrevs av någon som heter Cennini och eh, Han beskriver allting man behöver veta som en konstnär. Hur man spetsar en gåspenna eller att man kan knåda ihop eh, bröd och använda för att sudda med. Och, ja, en, och förstås en hel del om färg. Och det är väl därför jag kunde ha den som ursäkt och ta med den här boken. Jag har som sagt fått den av Olle eh, och den fanns eh, gömd i eh, Vatikanens manuskriptsamling ända fram till 1800-talet när någon hittade den. Och då gjorde bland annat Renoir, en, en, översättning, ja, det var Renoir gjorde en översättning på den och den har påverkat många konstnärer sedan dess. Eh, hur han, vad han skriver om färg och så vidare. Eh, ja, den, den handlar ju om mycket annat, men jag, jag älskar den boken. Men det finns många andra. Det är Till exempel så, så Gottfrid Kallstenius, eh, svensk konstnär, skrev också en bok om eh, måleri. Och, och i trädgården finns det den här fantastiska boken eh, som, eh, som eh, eh, Andrew Lawson har skrivit. Alltså så kunnig och så, så fullständig. En fantastisk bok. Och sen förstås, Gertrude Jekylls har skrivit flera stycken om, om hur man använt färg i trädgården. Nu för tiden så brukar vi tala om att det finns fyra grundfärger. Gult, rött, blått och grönt. Senini, som skrev den där boken på 1400-talet, han utgick mera ifrån var man, varifrån man utvann färgpigmenten. Till exempel ur olika jordarter eller aska och så vidare. Så han brukar beskriva att det är de naturliga färgerna och det är svart, rött, gult och grönt. Och sen lägger han till vitt som var mer komplicerat att framställa, och ljusgult och ultramarin som också var väldigt komplicerat att få fram. Det tekniska kring pigment och färgtillverkning, det ska inte jag ge mig in på. Mest för att jag egentligen kan för lite om det. Men det är verkligen väldigt intressant. Jag har istället tänkt att fokusera på hur färg påverkar oss i trädgården och i naturen. Ja, lite varstans. Hjärnan skiljer på hur rött, hur gult, hur blått, hur mörkt och hur ljust. Sen när ögat har tagit in den här informationen så sorterar hjärnan vidare. Och den förmodar jag använder våra erfarenheter, våra åsikter eller eh, vad vi gillar och så vidare. Min vän Lena, hon uppfattar den minsta nyans eller minsta skiftning i en grå yta som andra inte ens skulle se. Hon brukar beskriva hur starka färger blir nästan smärtsamma för henne att möta. Medan vår, dot vår dotter då, å andra sidan, hon har nästan som en hunger, ett behov av färg. Mycket färg. Och stark färg. Ganska tidigt när vi började skapa våra trädgård så insåg vi att vi måste ta hänsyn till huset. För det är så dominant. Vi har också målat det i de färgtonerna som vi har sett på andra hus som Ragnar Ösberg har ritat. Så den röda färgen på lister och snickerier är ett återkommande tema i hela trädgården. Ofta så har vi hjälpt till med diverse prylar och förstås röd växtlighet lite här och där. Det har vi ju alltid uppmuntrat. Röda växter finns det ju på flera ställen. Och Den där okloka lösningen att göra slänterna till rabatter, det gjorde jag för 40 år sedan. Det säger jag lite grann för att be om ursäkt för en sån dum idé eh, som jag hade då. För jag tänkte att det är så svårt att klippa gräset i slänter när vi terrasserade. det. Eh, det visar sig ju då att om det är svårt att klippa gräset i slänter så är det ingenting mot vad det är svårt att sköta rabatter i i slänter. Sen var min tanke att jag skulle koncentrera och intensifiera det röda på ett ställe. Alltså göra en röd rabatt. Det hade jag sett i England och i Amerika och tyckte det var en bra idé. Så röda färger, antingen de är på föremål eller målningar i trädgården, så fångar den röda färgen vår uppmärksamhet i trädgården så hoppar den fram och blir lätt ganska dominant och faktiskt till och med tröttsam. Det sägs att rött får vår puls att gå upp. Den aktiverar oss och den kan göra oss lite offensiva faktiskt. Undermedvetet förmodar jag att man påminns om eld, hetta. Det ligger nog något i det vi säger om att vi ser rött när vi är arga. Att faktiskt få till en röd rabatt har varit jättesvårt. För att få det där riktigt röda intrycket så behövs det ettåringar. Och i mina täta planteringar så har det varit svårt att hävda sig. För ettåringarna alltså. Och så blir de jätteofta uppätna av sniglar. Det kan hända att jag ställer lite väl höga krav på planteringen. Perenner är ju sällan i blom hela säsongen och det är där ettåringarna kommer in, för de blommar ju ofta hela sommaren. Jag har också lagt till en del rödbladiga buskar som perukbusken och en del annat för att hjälpa till det röda. Men när det mörknar på kvällen, då försvinner de röda färgerna. De innehåller inte tillräckligt mycket ljus för att ge återsken till, till dagsljuset. Jag har högar med skisser på fåglarna som jag ser i trädgården. Problemet med fåglar är ju, som jag säger, att de är aldrig stilla. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra med dem. Vad jag egentligen vill beskriva är fågels snabba rörelse. Just det faktum att de inte är stilla är det jag vill beskriva. Men jag vet inte hur jag ska göra det. Det är inte så, så lätt. För som sagt de är ju aldrig stilla. Ja, inte om inte de är döda förstås. För det händer ju också att, att jag hittar någon död fågel i trädgården och det är ju sorgligt. Men det är inte riktigt det jag vill, vill ha sagt. Jag har ju gjort ett försök här med, med att använda fåglarna. Och När jag jobbar i trädgården eller när jag jobbar i ateljén så är det inte så att jag tänker ut hur jag ska göra, utan det bara blir. Och jag vet inte varför jag valde att ha gula fläckar och blå fläckar, kontrastfärgerna så här, och krocken. Men jag tror att det, ja, det, var, det, det... Det gjordes spontant, men jag tror att det kan beskriva lite grann av fåglarnas... För man blir ju orolig av det. Fåglarnas rörlighet och fåglarnas så här. Alltså egentligen är jag rätt korkad som visar er en bild som jag är på intet sätt är färdig med. För jag har ingen aning om om det här, om det här kommer fungera. Eh, generellt är det så att när man kombinerar två kontrastfärger så, så, så händer det någonting. Man blir orolig. Alltså när man kombinerar gult och blått så blir det gula intensivare och det blåa blir blåare. Men som jag sa, det oroar också. Och jag inser ju nu att det är väl det jag någonstans omedvetet hör. ja jag vet inte. Det där tricket att kombinera motsatsfärger, det kan man använda i trädgården. Så har jag till exempel låtit en gul kryssla som hade sått sig själv i den blå slänten var kvar. För jag tyckte att de blå stormhattarna och nävorna och alliumet, de, de ser lite blåare ut och den där kontrasten blir ganska intressant tycker jag. Så många gånger har jag hört uh, av folk med nyväckt trädgårdsintresse. De säger Usch, jag gillar inte gula blommor och det har alltid förvånat mig. Det är ju en färg som brukar kännas lite glad och optimistisk. Ja, vi tänker väl på solen och sådär. Eh, alltså I synnerhet så tycker jag då att om, om det, är, det kan bli lite gapigt med knallgult om, om det är väldigt ljust. Eh, de, de är nästan bättre om det blir lite mörkare på eftermiddagen. och så där. Nu gillar jag ju att det är lite högljutt och gapigt, Jag har inte jag någonting emot. Och inte heller här i ateljén. Utan det är helt okej. Okay. Som jag sa, det är så mycket man gör i måleriet likaväl som i ateljén. Utan på ett omedvetet sätt kan man säga. Ni såg hur jag började med den här målningen för ett tag sedan. Och eh, Jag vet inte, jag har blivit så otroligt intresserad av eh, blått. Am I feeling blue? Inte vet jag. Eh, men blått, det brukar ju alltid kännas lite stillsamt och svalt. Eh, lätt att vi blir påminna om himmel och vatten och det här avståndet till de blånande bergen. Den blå färgskalan brukar lugna oss. Man har till och med forskat på att man blinkar mindre när man ser blått. Vad man nu är ska ha den kunskapen om. Det vet jag inte. Men så har jag läst att det är. I trädgården så har jag precis på samma sätt försökt att samla blåa nyanser. Och Också det försöket med, med den där blåa slänten har varit lite, lite si och lite så. För det är svårt. Men jag har tänkt på en sak och det är att, att blåa växter, de kallar vi alltid för blåa i alla fall. De är ljusblå, de är mörkblå, de är blå, Men blå är de. Eh, om man jämför med rött till exempel, då blir det rosa eller vad så vidare. Nej, jag vet inte. Jag har bara tänkt på det. Men min tanke med den här blå är att jag tänkte att jag skulle utnyttja det faktum att man lätt, ögat, lätt uppfattar blått som liggande längre bort. Så tänkte jag att när man ser på, på trädgården från huset så ser man just den, den blå och då tänker jag att den ska göra att det ser ut som trädgården är större än vad den är. Inte vet jag om det funkar, men så har jag tänkt. För det är så att man kan faktiskt lura ögat en hel del med färger. Sen är det ju också så att den här blåslänten ligger i skuggan på eftermiddagen och då tycker jag att den blåa färgen är ännu vackrare när den är lite i... i inte så, så starkt solbelyst. Um. Senini som, eh, som skrev den där texten som jag pratade om från början om ultramarinblått, skriver han eh, någonting som gör mig lite osäker när jag sitter där framför målarduken. Han säger att ultramarin, det är en ädel färg. Det Cennini skriver om ultramarin eh, det gör mig ganska osäker när jag ska sitta och måla. Han säger att ultramarinblått är en ädel färg. Och han skriver att den färgen kan göra mig heder, men jag ska vara mycket noga. Förr var det ju så att den här ultramarina färgen tillverkades genom att man malde ädelstenen, lapus lazuli till bland annat och blandade i som ett pigment. Så det var en komplicerad process. När vi har besökare i trädgården så brukar vi gå från den röda slänten och runt hörnet till den blå slänten. Min tanke med det är att det blå ska kännas lite uppfriskande och kanske upplevas intensivare efter allt det röda som ju är lite tröttande som jag sa. Jag har märkt att när jag målar så kan jag längta efter en kontrastfärg till det som jag håller på med. Kanske är det lite av det som jag har gjort när jag har låtit den gula kristlan vara kvar bland det gula, eller blåa menar jag förstås. Eller att jag har blandat blå och gula fläckar på den där ofärdiga fågelbilden som jag visade nyss. Förresten säger Gertrude Jekyll att det där med att göra enfärgade trädgårdar det är lite väl klåfingrigt. Att strängt försöka inordna naturen i våra planer. Jag tycker mycket om det Gertrude Jekyll skriver om trädgård. Hon skriver att målet med en trädgård, det är, eh, eller en trädgårdsdel i det här fallet, då, va? det är att göra den vackert. Hon skriver också att man, ska, kanske inte, man kanske ska sträva efter att inte kräva att alla delar i trädgården är i blom, eller ens intressanta jämt. Man får ibland helt enkelt titta åt ett annat håll. Med den svarta bakgrunden på, mot de röda tonerna så blir de röda intensivare. Alltså röda och gula nyanser har jag märkt. De blir starkare ihop med svart. Medan däremot om du väljer en blå så blir den, blir den, mindre, den blir mindre tydlig med svart. Den kontrasten är, funkar inte. Jag är inte riktigt säker på hur man kan använda de här erfarenheterna som jag har från ateljén i trädgården. För visst märker jag att skuggorna på vintern varierar beroende på vad de är bredvid. Göte beskriver hur det vita påverkas av den omgivande färgen. Och det kan man ju märka överallt. Jag kan ju se att de mörka grenarna i, på vintern gör skuggorna blåaktiga. Eller ännu oftare lila tonade. I synnerhet om snön är snö, solbelyst och blir lite gultonad. Svarta eller mörka färger på växter. Det ser väldigt spännande och dramatiskt ut och det är snyggt i vas och så, eller i kruka. Men det är intressant för när man planterar det i trädgården så syns de knappt. Mot den mörka jorden så försvinner svarta eller mörk, mörka växter totalt. Folk brukar säga till mig att så här års eller, eller när det är mellanperiod i, i trädgården så, och det inte finns så mycket blommor. Då brukar de säga att ja, nu finns det väl inget att se i trädgården. Och då har de faktiskt inte tänkt på allt det gröna som finns. Alla, alla fantastiska blad av olika former och, och färger och nyanser och så. Det finns ju hur mycket som helst. Och den gröna färgen, eftersom vi är så vana vid den, så känns den väldigt lugnande och bekväm. Och ja, den associerar ju till ungdom. Man brukar väl inte för intet säga att, oh, jag är helt grön med det där. Därför att man är nybörjare och så vidare. Det är nytt och fräscht. Ämnet eh, färg i trädgården eller färg i ateljén, ja det ämnet är mycket, mycket stort. Och jag kanske är lite otålig eller, eh, eller och så kan jag för lite om det. Men eh, jag tror att jag i alla fall hellre vill jobba intuitivt. Eh, om jag skyller på det, det vet jag inte. Men eh, jag vill hellre eh, göra det som faller mig in. det <tryck> <tryck>